ska jag nästan ha den idag. Har du en dos i general? Ursäkta. Va? Ska du inte ställa dig sist? Varför då? Ja, du lämnade kön och när du kommer tillbaka får du faktiskt ställa dig sist. Du är helt jävla dum i huvudet. Nej. Jag tycker bara rätt ska vara rätt. Har vi ett kösystem så kan du ju faktiskt följa det. Skit på det för fan. 175 kronor då? 175 kronor. Man kan inte gå ut. Jag kommer ihåg att man kunde handla för 100. Du behöver inte vara oförskämd. Kan vi be om ursäkt? Men du, lägg av det för fan. Lägg av. Tack. Du behöver inte bete dig som en idiot. Ja! Jävla trafikpolis! Förbannade kö! Hitler! Jag sa ju åt dig att lägga av! Djurgården var en jävel! Hammarby! Jag vet en som ska spela Niklas. Du går på något jävla tjack. Nej, jag har inte alls. Jag har lagt om med den här skiten. Jaha, du i helvete du har. Jo, det är normal nu. Men jag gillar inte det här. Va? Men fan är han? Han ser ut som en snut. Är du dum i huvudet? Det är ju regissören, har ju sagt. Varför skulle jag spela huvudrollen? För att du är bra. Jag har sett dig spela på kåken. Julspelet, kom ihåg. Ja, men vad fan, jag var ju bara en av de tre vise männen. Jag sa ju men inte ett vis. Du hade talang. Fan vad du hade talang nu. Sånt ser en producent med samma. Philip Singstedt, producer. Du var skitbra. Är du med nu eller inte? Ja, vad fan, okej, jag är med. Han är med. Men du, jag vill inte spela någon jävla mes, okej? Nej, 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 för fan, det är lugnt. Ska vi spela in filmen då? Ja, först måste vi göra klart med vilka som ska spela huvudrollerna. Men vad fan, jag skulle ju spela huvudrollen, vad är det nu? Vad fan, du spelar en av huvudrollerna, det finns flera, ta och lugna ner dig. Här, ta Blondie, jag ska in och käka sig. Ja. Jaha. Ja. Ska bli intressant att se vad vi får ihop för en film. Eller hur? Vad fan, hunden är ju skitnödig. Uff, fy fan. Nej, usch, nu får Singo ta och komma. Hallå där. Vad fan är det då? Tänker ni ta upp efter hunden? Ta upp vad då? Det där. Det är inte våran hund. Ni har ju uppenbarligen ansvaret för hunden och således också ansvaret för hundens toalettbestyr. Plocka upp det där nu. Tycker du ska plocka upp den här skiten själv? Ni kanske vill att jag ska ringa efter polis? Nej, vi ska plocka upp bajset. Du, så fan heller. Du sticker härifrån eller så trycker ni skiten i halsen på dig, gubbjävel! Vad fan håller du på med? Den här gubbjäveln vill att ni ska plocka upp efter din skithund. Så då är du med? Nej, glöm det. Jag tänker inte vara med. Vad fan, det är inte min typ av rulle. Ja, alltså manuset är lite genomruttet. Ibland är actionscenen, de är jävligt sköna. Men jag vill se, allvarligt talat, det finns ju massor med så här softa scener. Så, vad fan? De softa scenerna, de ska inte vara med. Då ska de inte vara med? Nej, de är med bara för att finansiärerna inte ska tro att det är en actionrulle vi håller på med. Du vet, man måste vara lite fiffig här i filmbranschen. Vadå? Alltså, så de softa scenerna i skiten, det har ingenting att göra med den färdiga filmen? Nej, de ska bort. Ja, vad fan, i så fall, det är ju cool. Mm. Är du med då? Ja, för fan. Bra. Tack. Tack. Skaplig kåk, va? Ja, du är nära havet också. Tur att jag tog med mig badbyxorna. Jag tänker inte bada. Alltså, varför inte det? Ryssarna har ju dumpat senapsgas i hela jävla havet. Det känner ju alla till. Måste vara dum i huvudet om man badar i Östersjön. Ja, då får jag väl anses vara dum i huvudet då. För det första jag ska göra när jag har installerat mig i det här huset är att kasta mig i senapshavet. Hjälp till det. Ja, det är grillkorv! Fan, det är skitgott med senap och ketchup. Och lite bostongurka på toppen. Bostongurka smakar ju skit. Det är klart. Gillar du skit så... Vilken jävla tur att vi inte har med de där softa scenerna i manuset. Ja. Vilken jävla pisstråkig film det skulle vara om de var med. Jag gillar actionfilmer. Dödligt vapen. Die Hard och sånt där. Det var lite drag tycker jag. Vad gillar du?
Bra film för mig, det är filmer som får mig att växa som människa. Robocop. Ja, hörru. Ska du tvätta av dig senapsgasen? Äh? Kan man få hänga med till stan? Nej, fan. Varför heter jag Niklas? Jag vill inte heta Niklas. Bryt! Det är ett namn som passar med din rollfigur. Det låter som ett bögnamn. Vad vill du heta då? Jag vill heta Charlie. Det är väl okej, Mos? Mm? Charlie, men det låter ju banalt. Men Jocke, det spelar väl ingen roll om du kallas för Niklas? Jo, gör det visst det! Jag vill inte börja min karriär som skådespelare med ett bögnamn. Och förresten, du, är det inte bättre om jag spelar liftan? Tycker du inte att det är lite väl sent påtänkt att byta roller nu? Det är klart att du ska spela hjälten, ska vara en ung och snygg kille. Din uppgift är att gestalta huvudkaraktären Niklas och passar inte det så det bara... Din uppgift är att gestalta huvudkaraktären Niklas. Vad vet du om min uppgift är? Ha? Han är en idiot. Akta bilen! Du ska bilen. Inte kalla mig för idiot! Fan, ta lugna ner nu, vad håller du på med, Jocke? Jag vill ha respekt! Det lär du väl inte få genom att visa musklerna på det där viset. Du bär åt som en barnrumpa. Du, jag tar 90 kilo i bänkpress. Jag är fan ingen barnrumpa. Hörrni, jag tänkte att vi skulle kramas. Kalas kan jag behöva. En kram. Nej, jag tänker inte krama någon. Joakim, en kram kan betyda underverk för samarbete. Du, för helvete, du rör mig inte. Vi lägger oss ner. Och så gör vi änglar i snö. Kom. Vad är det här för jävla dagistrams? Jag kommer ju för fan inte hit för att rulla runt och kramas med de där bögarna! Nej, vad fan, ger de andra en chans, de är bra. De är handplockade av mig. Den där Ken Carlson, han verkar ju helt jävla slut i huvudet. Ken är bra. Och då han tror att han är någon jävla Jack Nicholson liksom bara för att han har varit med i några svenska pissfilmer. Lägg av, vad fan. Då måste du vara framme och så klipper du till. Ursäkta mig, det här är väl en av de scenerna som inte skulle spelas in? Som inte skulle spelas in? Ja. Vartom, vad fan, det här är min favoritscen. Det är väl klart som fan vi ska spela in den här. Joakim, kom ett tag ska jag visa dig. Du måttar ett slag, siktar så här 10 cm från hakan på mig. Så va, så rasar jag ihop. Och ja, det kommer att se ut från kameran som om du har träffat. Och lägger på någon ljudeffekt. Okej, 10 cm från hakan. Så! Okej, prova att stoppa mig. Bra, tack! Tack! Hur länge har du haft den här bilen? Verkar sjunga på sista versen. Ja, den här bilen har jag haft nästan hela mitt liv. Ja, bryter du det där. Men vadå, vad fan är det nu bra? Jocke, du behöver inte ta i här alltså. Nej, det är ju bättre att hålla igen, Joakim. Less is more, som de säger i Hollywood. Men vadå hålla igen? Alltså, Charlie, han fattar att han sitter i skiten. Han är skraj. Om man är skraj så har man för fan inte igen. Vi kör igen och så tar du bara ner det lite grann, inte så här. Vad fan, hur vill du att jag ska säga det då? Va, så här. Den här bilen har haft i nästan... Nej, men sluta nu. Det där är väl jävligt onödigt. Du kan väl läsa dina repliker rätt upp och ner. Vare sig mer eller mindre. Ja, precis som Ken säger. Prova att säga den bara. Säg den bara. Den här bilen har jag haft i nästan hela mitt liv. Fint! Det är jättebra, Jocke. Håll där nu då. Och sen så tystnad. Ha bra. Hur länge har jag haft den här bilen? Jag kan sjunga på sista versen. 5000 spänn ska jag ha innan jag läser en enda jävla replik till! Fan, 5000 var, annars så drar vi härifrån på studs. Men fan... Tack för stålarna, Singo. Fan, ett tag trodde jag faktiskt att det skulle blåsa oss. En sak ska ni veta, mig kan man lita på. Hur går det med köttet? Det blir kalas. Du, jag vill ha mitt kött hyfsat rått. Mm. Vad fan håller du på med? Vad fan håller du på med? Ingenting. Jag försökte bara låta som ett hungrigt lejon. Vadå? Varför då? Då är det för att jag har en impuls bara. Vadå impuls? Vad fan menar du? Jag läser mina repliker som jag vill. Ingen jävel ska ta för mig. Jag läser mina repliker. Den går som bögjävel, säger jag. Men fan tror jag att du är. Jävla nolla. Det är bara en massa snack hela tiden. Blablabla. Va? Vad menar du med det? Vi skulle inte spela in de softa scenerna. Singo sa ju det. Men...
Nu hänger inte jag riktigt med. Singo? Ja, du tycks ha fått det här om bakfoten, Joakim. Det är ju just actionscenerna som inte ska filmatiseras. Vad fan yrar du om? Ha? Vi är ju här för att göra en fet jävla actionfilm. Har du inte fattat det än? Är du dum eller? Balansen. Balansen. Skitsnack! Ken är bög och han vill helt enkelt spela in en bögfilm istället för en fet actionfilm. Nej, vad fan, Jocke? Förlåt mig. Bögjävel, sa jag! Ha? Kommer från fina Östermalm, tror att du är någonting. Pratar så fint, säger så bra saker, bögjävel säger jag. Mm, det är bögjävel hit och bögjävel dit. Du tycks finna tillfredsställelse i att vara ful i mun, men en sak ska jag säga dig. Ditt dåliga humör och din hemska vokabulär går ut över oss alla andra. Det är lätt att tycka att du bara är en simpel idiot. Ja! Att det ska vara så jävla svårt att fatta att jag kräver respekt! Det var väl jävligt onödigt! Du är för fan inte klok! Jag dör! Nu kanske du fattar! Kan du resa dig? Nej! Jocko! Och nu blir det ingen film. Håller du på? Frågan är vad fan du håller på med? Vadå? Vet att en paus för att ordna upp läget liksom. Vad fan? Det finns väl andra skådisar än den där bögen? Reda ut läget liksom. Dream a little dream of me. Du har något i året. Det är spärrbarn. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone, blue as can be. Dream a little dream. Jag fattar inte hur du hamnat i mitt hår. Fråga Ken. Annie. Håll käften. Helvete med kärleken. Sen går. Nu jobbar vi. Så det är här du gömmer dig. Och vem fan är du då? Vad fan är du frågan om? Nej! Håll käften! Är det en luger? Vi börjar med lillfingret. Kommer du säga att jag ska klippa ett finger på Singo? Tre fingrar. Först lillfingret, sen ringfingret och så en tumme. Det är mycket snack här. Klipp det istället då. Klipp då. Det här kunde ha blivit bra. Dream a little dream. Ni är inte normala någon av er. Slappna av lite nu, va? Ärligt talat så tycker jag att manuset... Du har skrivit det för jävla dåligt helt enkelt. Göra änglar i snön, va? Det, lära känna varandra. Kyss mig i arslet, säger jag bara.